Ska bara se innan jag gör någonting så ska jag se så det blir rätt titel. För det är ju typ 1 minuts fördröjning eller någonting. Så att tittar jag på streamen samtidigt så är det typ ja, 1 minut. Eller det jag säger nu det kommer typ 1 minut senare och så. Så att det blir jättekonstigt om man sitter i party med några också så tittar de på streamen och också säger de vad man ska göra och sådär att de om man ska leta efter något också säger de att ja men kolla där och så då har man redan varit där och då har man redan hunnit hitta det och så. Borde komma upp här snart. Jo, nu finns den uppe. Okej. Och det står rätt titel också. Så det är bra. Jag ville bara kolla det innan jag kör igång så att man inte behöver fundera på det. Så där, då startar jag. Men, så där. Text till tal, så om det kommer in någon och skriver något så hör man den där, ja, den där, vad det nu heter. Som, jo, Siri-rösten typ. Sådär. Och så har jag timer på mobilen för jag vill se ungefär hur lång tid det tar. Okej. Okay. Let's go. Sådär. Nu har jag teleporterat till botten. Bli intressant. Se. De där laserstrålarna som bossen skjuter är rätt farliga också. Gud vad fort det gick att bli klar med bossen där på när man körde så här på eller körde med eller vad fort det gick att bli klar med att skjuta på honom menar jag där på första där när man hade raygun i skjut ja nu. Ja, eller man måste inte det. Alltså man kan göra det om man vill, men man behöver inte. Det är någon som har skrivit det i kommentarsfältet på Mr. Opal Waffles guide för det här. För han hade rattat Mr. Opal Waffles för enligt honom så var man tvungen att göra det men inte enligt den som har rattat honom. Sådär. Jag tror mer på han som rattat honom för han hade rattat honom väldigt mycket där som det där med att även om man körde solo så trodde ju Opal Waffles att man behövde alla bågar för att
bli klar med eller för att kunna göra den där keeper-grejen. Men det behöver man ju inte. Gud vad läskigt det är med två pansers när man kör solo då. Ja, man laddar ju åtminstone upp med, man laddar ju upp Ragnar fort i alla fall. Men de här pansers verkar inte kunna fastna så där i luften som de kan göra annars. Alltså om man skjuter ett laddat skott ska de ju kunna åka upp i luften så där. Det kan inte de här. Att de här tål ju mycket mer. Som du kanske märkte också när vi körde tillsammans här. Så dör de ju inte alls lika lätt. Så man får ju skjuta hur mycket skott med bågen som helst. Wow! Gud, vad jobbigt detta är. Alltså det är inte så himla farligt mycket skelett ändå när man gör det här. Utan det som är jobbigt det är ju att det är så otroligt ältat panser så att de skjuter så massa sådana där elgrejer. Men kom igen då. Ja. Röst du eller vad sa du? Ja. Ja. This is how it's gonna go from now on. Men. Bra. Det dörde jag in. Nu ska det väl bara vara en panter kvar. Och gud vad jag hatar den där flamethrower-attacken då. Oh, vad nära det var. Men jag, oh, det var ett slag ifrån. Men jag vill, alltså... Jag har ju det här gobbelgammet så att jag kan komma upp tre gånger, men ju längre jag klarar mig utan att åka ner desto bättre. För då åker jag inte ner så att jag har så mycket av det här gobbel, alltså så att jag har typ hela det kvar sen vid sista på bossen, då är ju chansen mycket större att jag klarar bossen. Så. Nej. Ja. Nej, jag har inte hört honom. Ja, jag vet inte. Ja. Så, nu är det andra grejen på bossen. Wow! Vad mycket sån där lasergrejer han skjuter nu. Du vet den där bossen, han blir ju typ galnare och galnare för varje nära, tror jag. Så. Nu öppnar han bröstet igen. Så. Klar med andra nu. Nej men Johanna, det blir precis samma sak om man skjuter med bågen. Så jag tror nog att det ska gå vilket som. Alltså att bossen låter sådär och så. Och så kommer in pansers och så.
Men nu kom det in pansers igen, vilket inte gjorde när vi körde tillsammans. Så att jag tror att vi måste ha varit lite för sega med det där, tror jag, på pansen. Eller på botten menar jag. Men det gjorde väl inte det andra gången vi kört på bossen, eller gjorde det det? Ja. Ja. Synd att pansers inte reagerar på den där apan. Det är bara skletten som gör det. Det låter det som att nu är en panser nästan nu, tror jag. Det läskigaste är ju när man inte har någon sönden kvar också. Fast det har jag fortfarande. Men det är inte mycket kvar. Nu mamma, ska du springa förbi nu? Mamma. Är du, då måste jag pausa. Nej. Ja, men du, okej, gå förbi fort då, för att jag åkte ner nu när du... Jo, men det gör jag nog. Jag vet inte hur jag åkte ner där, för... Men det måste vara att de där panser träffar mig väl säkert med den där melee-attacken. För använder de den så då dör man ju. Alltså då åker man ju ner typ direkt. Jag snart laddade upp rallar igen. Så att medan man håller på med bossen så är det ju ganska lugnt. Då är det bara att springa runt och så dyker det ju inte upp med panter just då. Och flame power. Nu är rallar uppladdad. Nu borde det snart vara dags. Jag tror det är som så att man att de verkar ha gjort som så att bossen dyker inte upp förrän man har laddat upp rallar. Och när man väl har gjort det så räcker det att man får dö på panser som är kvar. Så dyker bossen upp sen. Och detta är så jobbigt. Det är ju helt svettig nästan. Nej! Fastna i någon jävla grej. Det var nog så jag åkte ner förut. Nu händer det igen, men det är snart klara. Får inte fast... Okej, den där grejen är livsfarlig. Okej, nu är de snart. Nu är panser snart döda. Let's do this. Spånade in ännu en till.
Herregud. Gud vad jobbigt detta är. Det är bara en panser kvar. Tror jag. En eller två panser så är det. Två är det. Men nu är de snart döda. Yes, en av dem är döda. Åh! Gör inte så där. Jag ser ju ingen då. Yes! Där är sista pansen då. Nu gäller det bara att hålla sig vid liv. Nu spånar han in hundar också. Här kommer laserattacken. Nu snart borde det vara dags. Kom igen. Kom igen nu. Där har du. Ja. Kom igen. Inte klar än, men får man ramla inte in panser i alla fall. Nu måste jag ladda upp rallar igen bara. Panser. Nej, nej, nej. Åk inte ner av den. Åh. Det var sjukt nära att jag plantade mig där. Men du vet ju nu gjorde han ju den där elattacken. Medan jag springer runt här. Ett skelett ville slå ut mig i den här elgrejen. Ja, han lyckades inte med det.
Jag har fortfarande så att jag kan åka ner en gång till. Eller ja, egentligen två, men jag kan bara åka ner en gång till och behålla pulsen. Ja, nu kan jag använda Ragnar igen. Så att det är bara... Nästa gång han gör elattacken så är det dags att sätta ut. Hoppas det är sista, för då klarar jag detta i så fall. Där har jag. Nej! Nej! Åh, jag åkte ner, men jag lyckades ta mig ur det. Ja! Ja! Bossen snurrar runt. Jag klarar. Det är bara summoning key nu. Ja. Så. Nu ska jag bara sätta ut nyckeln. Så har jag klarat hela Eisendrache. Jag vet inte hur mycket zombies och sånt där det kommer spåna in. Så att... Känns inte som det. Ja, jag har satt ut nyckeln. Jag klarar Eisendrache-et. Gud vad mäktigt. Ja. Kommer snart cutscenen. En sak dock som är intressant är att sista gången jag åkte ner, då förlorade jag ju alla mina perks. Men nu när man väl klarar bossen, då fick man tillbaka alla perks ändå. Så att även om man förlorar perksen där så får man tillbaka dem tydligen. Och nu kommer cutscenen. En timme och 55 minuter tog det mig. Supposed to go. We were supposed to secure the package and be in and out clean. Instead, kommer Gurra bli besviken när han kommer tillbaka? Never trusted you, Richtofen. You should trust me, Dempsey. You all should. This artifact has the power to contain and preserve the subject's soul. Your soul. But it can only be done after the moment of death. Just as you saw me do to my other self. It is the only way. Wait! If someone's gotta take him out to save the universe, then it should be me that does it. Good to see you, Tank.
vävar för sannolikhet. Yes. Och så fick man lite XP där. Och nu blir man inte elektrifierad av jädrar. När man klarar Easter egget så fick man en gratis perkaholic. Så att nu har jag typ, får se, hur många perks har jag? 9 perks har jag, Johanna. Ja. Herregud. Det trodde man ju inte. Ja. Så nu har man double tap, jag quick revive, stamina up, mule kick och sen någon grej som gör så att man, det är lättare att sikta och så, och sen är det en grej som heter electric sherry som gör så att man, det blir så här elektricitet när man laddar vapnet. Och så har man stämmerna och Widow's Wine. Se, sitter han. Det här måste jag kolla. Kan väl inte. Det måste vara någon som. Någon som bara kommenterar. För det är någon som kommenterar att han donerade $100 till mig. Och stämmer det så är det ju otroligt. Jag måste ju gå in och kolla det. Vad kollar du på? Ja.
Hey, aye, kicks, and I can't see you donated anything like you wrote to me. I guess you're just kidding me. Ja, det hade inte kommit in något, men jag är inte förvånad, för om någon skriver $100 så låter det lite mycket för att donera bara sådär. Man skulle ju bli väldigt glad om det var så, men... in a party anymore. Så vad är det för fel? Okej, okay, kan inte göra ett party just nu? Det är något fel nu, så att...
say, kill them all! Anyone else want a slice of the action? As long as you keep dying, I'll keep shooting. Caught a break, guys. Never look a gift horse in the mouth or the ass. Those fuckers can really kick. Much obliged. Well, not that much. Ja, men så det får vara lugnt ändå, för jag hade ändå tänkt ge mig ganska snart. Huvudsaken med den här streamen var att klara själva easter egget, och det gjorde jag ju. Eisendrache Easter Egg på tre spelare snart också. Så mina kompisar också får klara det här Easter Egget.
tidigare. Ska vi kolla här. Ja då. Nu har man det där är gatewormen där. Fattas det bara två till innan man har alla för Revelation. Ja, tack så mycket för att ni har kollat på min stream. Och ni får gärna följa mig om ni vill se mer av sånt här med Easter eggs och high rounds och så. Jag planerar faktiskt att köra en runda 1-100 stream på Revelations till helgen. Så det får ni inte missa. Ja, ni får ha det så bra så ses vi igen. Hej då!